This girl is on fire. No, tjej. Applåd för Anders som har fått första sprutan. Anders har i morse att en av biverkningarna har fått det att snoppen har växt. Tjej! Tjej! Vad gör du? Applåd. Ja, puss. Puss, hejdå. Jag hoppas att ni mår superbra idag och att ni har haft en fin midsommarafton. Jag tänkte idag att vi ska testa någonting som jag har velat testa länge, nämligen focaccia art. Känner ni till focaccia art? Jag hittade det på Pinterest för typ ett halvår sedan. Och det är egentligen bara focaccia bröd som man dekorerar med grönsaker och sånt där så att det ser ut som ett litet härligt konstverk. Och jag tror verkligen att jag kommer gilla att göra det här. Ett, för att ni vet, jag tycker ju om att pyssla. Jag är ju en sån där som gillar att pilla med saker. Och två, jag älskar bröd. Så det känns som att det här är som gjort med. Nej, det går inte. Jag har varit och köpt massa grönsaker och örter för att dekorera mitt bröd. Men själva brödet gör man på bara 4 stycken ingredienser. Nämligen vatten, jäst, olivolja, mjöl. Och titta vad jag hittade. Jag hittade ett mjöl som står att det är excellent för pizza och focaccia. Så det verkar helt jävla utmärkt. Vem visste att det existerade? Så nu sätter vi igång och gör själva brödet. För att eftersom att det är jäst i så tror jag att det ska jäsa en stund innan man börjar baka ut det. Ja. 35 minuter ska degen jäsa innan man stoppar in den i ugnen. Okej, vi sätter väl igång och gör den här. Först och främst, sätt ugnen på 220 grader. Nu hittade jag ett program på min ugn som heter Bread. Så jag testar det. Inför den här videon så har jag, jag överdriver inte när jag säger att jag kanske kollar på 15 stycken olika YouTube-videos där de bakar focaccia bröd. Bara för att jag liksom vill att lära mig konsten. Alltså jag vill verkligen lyckas med det här brödet och baka det ultimata focaccia brödet. Och ett tips som jag har fått är att man ska nämligen ha i 3 dl vatten i det här receptet. Ett tips är att koka vatten. Det striders väldigt mycket om idag det här om man ska våga ta ljummet vatten ifrån kranen eller om man ska stå. Men enligt alla experter som jag har anlitat och pratat med det här så ska man ljumma med kallt vatten att göra det. Och det hör lite grann ihop med att varmvattnet kan ha en del substanser som kanske inte är så lyckade i bakningssammanhang. En sån här är ju 50 gram så att vi tar och delar den här. På 2. Och det gör man enklast genom att skära så här på diagonalen, har jag fått lära mig. Nu är vi igång! Som ni förstår vid det här laget så tar ju det här brödet och den här videon på fullaste allvar. Så jag frågade till mig i delikatessdisken vilken olivolja som gör sig bäst till just focaccia bröd. Jag brukar bara köpa, ni vet, så här, Icas egna. Men de rekommenderade den här. Så förhoppningsvis har jag nu fått en riktigt, riktigt bra olivolja. Jag följer ett recept från Leila Lindholm. Och i just det här receptet så har hon dessutom 2 matskedar med honung i brödet. Jag äter ju inte honung eftersom att jag är vegan. Men däremot agavesirap. Och det går säkert bra att bara byta den rakt av. Italienarna is shaking. I med ljummet vatten och visp eller vispa. Ja, i med 7 dl vetemjöl. When the moon hits you, I like a big pizza pie, that's amore. That's amore. Vilken teknik. Sådär, nu ska den här degen få jäsa i 35 minuter så att den blir dubbelt så stor. Det bästa jag vet när jag hänger så här i köket eller när jag duschar eller när jag sminkar mig ute på promenad eller när jag, oavsett vad jag gör egentligen, det är att lyssna på ljudbok. Alltså jag tycker att det är så mysigt, men framförallt så bara springer ju tiden iväg. Ni vet, även den tråkigaste sysslan som att tömma diskmaskinen eller hänga tvätt eller vika tvätt, det blir ju en härlig upplevelse med en ljudbok i öron. Eller så kan det ju bli en skräckupplevelse, beror ju på vad man lyssnar på. Jo, och därför så tyckte jag att det var otroligt passande att göra dagens video i samarbete med Nextory. Nextory är ju en ljud- och e-boksapp som man prenumererar på. Du laddar alltså ner den till din telefon eller surfplatta och så signar du in med koden Therese45 ifall du inte har varit medlem tidigare, för att då får du testa helt gratis i 45 dagar. Och när du ändå är inne på Nextory så kan du scrolla ner lite grann, för att då kommer du hitta en liten lista som jag har satt ihop med lite rekommendationer.
Visst. Jag har nämligen satt ihop mina bästa boktips i en lista. Och det är lite gott och blandat. Jag tänkte först bara, gud, för jag är ju så inne nu på att bara lyssna på deckare och thrillers och läskiga hemskheter. Men så tänkte jag bara, nej, jag gör den här listan med lite gott och blandat. Så jag har en lättläst version av en roman som Camilla Läckberg har skrivit. Älskar att läsa lättlästa versioner för övrigt på böcker. Ett tips om en dödläskig thriller. En komedi, alltså hur mycket komedier läser man? Det är jättesällan som man läser komedier, men det är verkligen trevligt. Alltså det är kul och otroligt lättsamt att läsa ifall man typ inte är in the mood för en tung bok eller om man inte orkar höra på hemskheter för att man har en hemsk vardag nog. Alltså, där har vi väl alla varit. Då kan det vara jävligt skönt att bara lyssna på en komedi. Och jag har en riktigt, utav min favoritförfattare all time, Fredrik Backman. Han har skrivit en bok som heter Folk med ångest. Alltså den är jätterolig. Så den har jag lagt med där i min lista. Någonting som jag älskar när man läser, det är ju att bli så jävla berörd. Alltså att man lyssnar på en bok och det händer saker i hjärtat. Och det knyter sig i magen. Och det känns, och man får gåsor. Alltså ni vet, när en bok gör så att du liksom fysiskt känner den. Oh my god, det är så jävla starkt tycker jag. Och någon som är jätteduktig på att skriva den typen utav böcker är Alex Schulman. Så att i den här listan som jag tipsar om, eller mina boktips, där har jag lagt med en utav Schulmans böcker, Glöm mig. Åh, den känns så jävla mycket i magen och hjärtat. Om du gillar lite mörka berättelser och typ dokumentärt, en som är verklighetstrogen, jag tipsar om Kathy Glass, en utav hennes böcker. Hon är ju, alla hennes böcker är helt fantastiska, jag har lyssnat på varenda en. Men en utav de första som jag lyssnade på från henne som verkligen gjorde att jag blev hooked på henne, den är också med i den här listan som jag tipsar om. Sen vill jag tipsa om en utav mina absoluta favoritförfattare, Sofie Sarenbrant. Hon skriver ju så spännande böcker, sådana här böcker som man inte vill stänga av så att man kommer sent vart man än går för att man måste sitta kvar i bilen och bara lyssna en minut till, en minut. Alltså det är så jävla svårt. Jag älskar det så mycket. Hon har precis släppt en ny bok som heter Skyddsängeln och den ska jag börja lyssna på nu har jag tänkt. Oj, vad stor den har blivit, men gud, den här är ju mer än dubbelt så stor. Nu kör vi. Oj. Skyddsängeln av Sofie Sarenbrant. Han stirrar upp i det spruckna taket och hoppas att det ska rasa in. Nu är degen utplattad så här och det har blivit dags för det roliga, nämligen att dekorera. Och jag har inte så himla bra fantasi så därför har jag hittat en bild här på Pinterest som jag kommer använda som inspiration. Jag tänker att jag ska göra såna här gula solrosor, det är därför jag har köpt de här två. Och så har jag köpt massa små tomater så att jag kan göra den här söta. Ja, det här är själva målbilden och jag har varit ute på trädgården och plockat blåklint. För att jag hittade en lista på nätet där det står att man kan äta blåklint. Det står att det inte är någon smaksensation men att det kan vara fint att typ dekorera sallader och sånt där med de här blåa bladen. Så att jag tänkte att jag ska lägga på de här. Men hörni, gå nu inte ut och ät massa blåklint här och säg på sjukhuset sen att Therese Lindgren sa att man kunde äta blåklint. Nu sätter vi igång! Åh, vad kul det här ska bli! Okej, var fan börjar man? Jag tror jag börjar med de här gula blommorna. Jag undrar om man bara kan skära bort toppen så här och sen bara fläka ut den här så att det blir en blomma. Jag ger upp. Nej, det här börjar jättedåligt. Kan man lägga såna här små rädisor som blomblad? Kanske lite cute hörni. Och sen har jag köpt det här, oliver, för att jag tänkte att jag kan lägga som en svart oliv i mitten. Med färgerna som jag tycker är off. Jag gillar det inte. Det kanske verkar konstigt förresten att jag la en hel jävla lök på brödet. Men jag hittade den här inspirationsbilden som jag tyckte mycket mer om än den här. Ni ser vilka vackra färger. Det här ser ut som en härlig svensk äng typ. Och här har de ju lagt såna här lökar som förvisso var mycket mindre än den här. Men det var det här som var min inspiration. Och ser ni på den här bilden att de har såna här
blomma som heter tusensköna. Och jag googlade precis och den är tydligen okej att äta också. Och tusensköna har vi i trädgården. Nej. Anders har precis klippt gräsmattan. De bor ju här. Nej. Jag ser att det växer några vita blommor. Här har vi tusensköna. Oj, vad fina. Men som sagt hörni, lita nu inte på mig. Utan innan ni börjar äta blommor från trädgården, gör er egen research. Jag är inte säker på om jag kommer äta de här blommorna. Jag kanske pillar bort dem innan jag äter brödet. Jag är så nöjd. Alltså det här blev bättre än vad jag hade kunnat förvänta mig. Alltså det är så fint. Det är så fint, titta. Alltså det här blev så fint hörni. Det här blev ju mycket mycket bättre än ifall jag hade gjort min första plan där med de gula solrosorna. Det här färgschemat älskar jag, med lite blåklint och de här tusensjön och lite lök och massor av gräslök i bakgrunden. Och så har jag gjort massor med sån här plupp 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 hål. Och nu är den egentligen redo att ploppas in i ugnen. Men ni vet, den kommer ju inte bli finare in i ugnen. Jag har kollat på mycket sådana här focaccia bröd videos. Kolla, den bara fortsatte att jäsa under tiden som jag dekorerade. Så nu väller den ju över formen. Hjälp! Jo, jag har kollat på mycket sådana här focaccia videos. Och de blir liksom alltid fulare. Eftersom att grönsakerna blir ju brända. Grönsakerna och örterna blir ju brända in i ugnen. Så, vi får se hur det här blir. Jag tror att den skulle vara inne i 10 minuter bara. Så okej, okay, det här kommer gå fort. Klockan är 15:40. Dags att fucka hur klockan är 15:40. Det har nu gått 10 minuter. Och oh, fuck vad varmt det blev. Att man aldrig lär sig. Det luktar otroligt här inne. Men gud, den är ju jättefin. Den är ju jättefin. Oj, oj, oj. Det här blev så mycket bättre än vad jag tror. Oj, nu ser jag att alla de vita blommorna, de har fullkomligt skruttat ihop, verkligen. Men det gör ingenting, den är jättefin. Alltså, den doftar helt otroligt. Så nu medans brödet är varmt så ska vi pensla. Lite svårt att pensla med olivolja nu när det är så här mycket grejer på. Men jag tror det funkar. Och salt. Flingsalt. Oh my god! Nej, jag har aldrig bakat något så här trevligt i hela mitt liv. Kolla vad fin undersidan blev. Den fick en jättefin yta. Okej, okay, jag är ju inte den som äter focaccia särskilt ofta. Så att jag har inte så mycket referens att jämföra med. Men jag är en bread lover. Och den luktar väldigt gott. Åh, jävlar. Alltså, kolla det här blödet. Det är så bouncy och oh my god. Mm. I de här hålen som jag gjorde med fingret, man gör ju dem för att sen när man häller på olivolja så åker du ner i de där små hålen. Jättegott. Oj. Det här var så enkelt. Ni vet, det var så få ingredienser och det gick så snabbt allting. Gud, det här måste ni bara testa. Så jävla gott med olivolja och salt. Åh gud, det här är sån jävla IBS självmord. Men det som de säger, de här videorna som jag har sett. Inför att jag skulle baka det här brödet då, så säger de att brödet är liksom gott precis när man har bakat det. Det kommer inte vara i närheten utav lika gott imorgon. Testa det här brödet. Ni behöver ju inte lägga på allt det här ifall ni inte tycker det är kul. Men bara focaccia bröd. Så enkelt att göra. Det gick så snabbt. Det var så gott. Oh my god. Och hörni, tack snälla för att ni kollade på den här videon. Som sagt, jag uppmuntrar er verkligen att gå in på Next Story. Ta er igenom åtminstone en bok nu i sommar. För att det kommer vara värt det. Man ångrar aldrig en bok. Som min gamla farmor brukar säga. Nej, det sa hon inte. Men det gör man faktiskt. Man ångrar aldrig en bok. Så, klicka på länken under videon, prenumerera på Next Story, sköt om er så ses vi nästa söndag igen. Puss och kram, hej då!